någonting. Går det Jocke! upp eller ner eller fram eller bak eller står där alldeles still. Så går den. Vad gör du? Hej och välkommen till Betesbyggarkioskens knåparverkstad. Idag, vi har gjort så här, vi har nämligen satt ihop ett alldeles nytt spinnarpaket. Alltså jag skulle se det här paketet som en bas för att bygga typ abborrspinnare, regnbågsspinnare. Om man tar det här som en bas, sen kan man komplettera med andra blad och sådär. För det är mycket mer prylar än för att göra 2 spinnare. Men det som begränsar oss till 2 är att vi bara har 2 blad med där. Så att vill du kunna göra fler spinnare, slänger du in några extra blad. Det finns ju lite olika sätt att komponera ihop sin spinnare på. Vi tänkte visa 2 sätt idag i alla fall. Den ena, om man tänker sig som en sprängskiss av spinnan framför sig. Så på den ena varianten så kommer vi bygga den från kroken, så bara uppåt. Och på den andra varianten så kommer vi gå helt åt andra hållet. På variant nummer 1 behöver vi inga fjädringar. Utan där kommer vi fästa kroken med hjälp av våran vajer och spinnarkropp och pärlor så att vi bygger in kroken. Vi kommer även göra ett alternativ med, den är så liten så du får nästan filma den så här. Med små fjäderringar. Bygger du spinnan på det sättet, då ger ju det dig möjligheten att byta krokstorlek. Eller byta krok. Du kanske är supernöjd med din spinnare. Men så går du fast i massa sten och jox och så blir kroken sliten. Ja, men vi kan väl börja pilla. Jag har lagt fram alla komponenter. Istället för att jag ska berätta vad det är, så kommer Filip, som är en high-tech data master, han kommer bara så här, göra en spalt här. Och så kommer det stå allt där istället. Så sparar vi en massa tid och rabbel. För ni vill ju se när vi bygger, ni vill inte se när vi snackar. Vad smart jag är. Ja, faktiskt. Vi kommer, våran själva stomme i spinnarbygget idag kommer vara en 0,8 mm vajer. Så den här kommer vi bygga upp allting runt då. Så att om vi tänker då på den första varianten, där vi kommer gå bakifrån och framåt på spinnan, så ska vi börja med att vi behöver lite såna här prylar också. Vi behöver en avbitartång. Så här kan man ju säga, det här är svinbra att ha. Har du inte det, du klarar dig, i och med att vi bara jobbar med 0,8 vajer idag, du klarar dig nästan med en fjädringstång som har en avbitarfunktion. Men jag tycker det är lättare att få liksom snygga avslut och sådär med ordentliga käftar. Så att jag kommer använda mig av en avbitartång. Och sen behöver vi en sån här klassisk rundtång. Den här använder vi för att göra våra loops och öglor med. Om man kollar på en sån här tång så är de ganska smarta uppbyggda, för det är som 2 koner liksom. Behöver du göra stora öglor, ja, då gör den bara längre ner på tången. Ska du göra lite mindre, ja, då flyttar det upp sig. Man kan känna sig för. Så det är som ett multitool i sig liksom. Vi kommer göra en ögla här och se till att spara en ganska bra bit nedanför här. Vi kommer behöva det för att låsa fast själva kroken under spinnarkroppen. Vi ska gömma innan där nämligen. Så vi börjar med att göra en liten loop här och du nyper åt där du vill ha den liksom. Och nu kommer vi göra så att vi ska ju in med den här rackaren igen här sen. Vi gör en liten rackare sådär, va? Ser vi den där? Där i ska vi då ha en liten sån här, va? Här kan man ju, storlek på krok finns ju lite olika, va? Man skulle kunna gå ner på en storlek 8 till exempel. Jag har idag valt en storlek 6. Det är ändå så här relativt robusta komponenter här, så jag kör på en storlek 6 så klarar jag av en liten gädda eller en jättestor regnbåge. Så vi tar våran krok. Och sen så drar vi bara på den på våran lilla ögla här. Och då får vi öppna upp öglan lite igen här så att vi kan lägga in kroken liksom. Så nu ser ni, nu börjar det ta form här då. Nu har vi en krok på. Ja, ska vi ta fokus? Yep. Yes. Sen kommer jag göra så här, va? Att jag kommer, vi gör så här, jag lägger faktiskt ett varv runt här till och med. Bara för att liksom vara extra safe här nu på att det sitter bra det här, va? Så att liksom, nu går vajern runt sig själv där. Så. Sen gör vi så här nu. Nu kan man ju välja lite baserat på hur man vill att spinnaren ska se ut. Hur många pärlor man använder och sådär.
Men jag tänker att jag vill ha krok, sen vill jag ha en pärla, sen vill jag ha spinnarkroppen. Så att det gäller ju hela tiden att tänka bakvänt här liksom, i vilken ordning man vill ha det. Och då tycker jag att det kan vara snyggt. Nu kommer jag ta en silverpärla sån här. En liten rymmare. Och jag kommer då att låsa ihop de här 2 vajerändarna med hjälp av pärlan. Så att jag börjar med att trä på den så här på den långa vajern. Och sen när jag kommer ner här så nyper jag liksom in den här vajern. Så att de hamnar parallellt med varandra. Lägger in båda här i ett på samma ställe va. Och här kan man ju också storlek på öglan här. Det är helt, gör du en tajtare ögla, ja men då har du mindre spelrum för kroken liksom. Nu har jag gjort en relativt stor ögla då, så att kroken kommer kunna jobba runt lite här. När vi har den på plats, då behöver vi själva kroppen. Och idag har vi valt en liten, eller liten och liten, vi har tagit en ganska ordentlig kropp idag. Bulletformad, alltså kul, patronformad nästan. Droppe. En droppe, precis. Får ni då tänka här igen va. Vi vill ju ha den smala änden på konen uppåt. Så vi backar på även den. Så att vi tjonkar in den långa änden där. Så, och så håller vi ihop här va. Så att vi även får in den. Så. Och sen kan vi egentligen bara tajta till det där lite snyggt tycker jag. Vi bara trycker till det lite. Så. Nu är det så här, skulle det vara så att, om ni ser här, så nu kommer min vajer precis upp. Så bara för att inte så att den ska fastna och krångla och hålla på, så kommer jag lyfter upp min kropp här igen. Tar min avbitartång. Och nu vet jag, nu har jag sett att den stack ju bara upp lite grann sådär. Och det är egentligen bara för att gömma in den här. Nu ska vi se så kommer in där in. Så ja. Så nu ser vi ingenting där uppe. Det man kan göra, det är också att man låter den komma ut en bit och så kan man vika ner den till exempel över kroppen och man kan lämna en liten stump där uppe också. Nu ser vi, nu har vi hållit det väldigt neutralt. Vi jobbar silver än så länge här. Men vi ska nu börja gå på med lite färg och grejer faktiskt. För nu ska vi in med lite fluo-grejer här. Så vi tar en fluo, ser du den? Eller ska jag lägga ner den? Jätteliten. Jag gör så här då. En fluo-orange pärla. Den här är solid. 4 mm. Den tänker jag att vi ska sätta liksom precis ovanför här va. Så. Stiligt. Sen tänker jag att nu vill jag ha våran cleavases här. Och nu är det ju lätt att man bara trär på den här. Och då tänker man sen så här. Satan, spinnare utan spinnarblad. Inte jättelätt, eller vad tycker du? Inte bra. Nej, så det kan vara bra att göra så här då. Vi förbereder lite här. Vi tar ett av våra fluogula spinnarblad här. I den här leden kommer ju själva bygeln sitta på. Och då vill du ju ha spinnarbladet så här va. Så det är egentligen inte svårare än att vi tar upp vår bygel, hänger på den, så då trär vi på även den här. Så en. Och så i nästa där. Så. Och sen så, för att hjälpa spinnaren här nu och göra den här så lättspunnen som möjligt, så drar vi även på ett stycke pärla på toppen här. Så att vi ringar in våran liksom spinnarbygel här med pärlor. Det gör att den kommer få det lättare att rotera, för det är ju hela vitsen med den här spinnan. Vi vill ju att bladet ska rotera. Så det enda vi egentligen behöver göra på den här nu, det är en liten slutögla där vi kommer kunna sätta vårat beteslås eller knyta våran lina. Så den tar vi och fixar till nu. Då tar vi våran rundtång igen här. Vi slår en ögla här i önskad storlek. Då jobbar vi runt här. Ska vi se. Så man får den som man vill ha den. Och det här är ju så här, nu jobbar vi med 0,8 vajer. Den är ju ganska lättstyrd och så här, gör du det här med en tjockare vajer så får du ta i lite mer. Men jag tycker att det här är en lagom storlek för den här typen av spinnare. Där tycker jag att jag har tajtat till den lite. Nu kommer jag linda vajern som sticker ut här runt sin egen kropp så här. Så att vi låser fast den ordentligt. Det här kan man göra kirurgiskt snyggt. Eller så gör man liksom lite som Jocke Rundeberg. Bredare varv. Ja, men det här är liksom... Det blir en snygg finish här på
på själva spinnaren. Jag kör 3 varv. Det gäller att inte göra det för tight här. Du vill ha spelrum liksom. Att spinnarbygeln har lite att röra sig på helt enkelt. Så att det inte blir för tight, utan den ska kunna snurra utan problem. Den där vajern, ska du ha den där? Ja, precis. Nu är den färdig. Vassskydd. Precis. Vi ska klippa av den här rackaren. Då tar vi den här igen. Våran kära avbitare. Oj. Oj! Där har vi den ena varianten att göra en sån här rackare på. Vi hänger upp den här. Så. Och så går vi på det andra sättet. Alltså att vi kommer nu helt enkelt, vi kommer börja med att göra den första öglan där vi fäster våran lina, eller vårt beteslås. Vi tar en ny vajer. Ni har ju ett 5-pack med här va? Och så börjar vi med att göra ett stycke ögla här i början. Och så går vi liksom runt sig själv här. Ska vi se om vi får önskad storlek. Ja men sådär någonting va? Och nu ska vi ta den här änden och så ska vi göra precis som där vi slutade. Att vi ska linda den typ 3 varv runt här. Ja, men sådär någonting då. 3 varv har vi lagt på där. Och då gör vi samma sak här. Att vi klipper av den här lilla spröten som vi har gjort oss här. Så tätt intill vi kan här. Utan att klippa fingrarna. Och nu kan vi bara, så får man liksom blunda, visualisera sig. Hur vill jag att den här ska se ut? Jo, jag vill ha en liten röd pärla. Nej, det vill jag inte. Jag slår på stort. Jag vill ha 2 röda pärlor. Nu har vi på pärlor. Det betyder att vi vill ha på spinnarbygel med ett blad i. Så vi tar en stycke spinnarbygel. Och det här är ju sån här, alltså perfekt julgrej egentligen när man är ledig. Här kan man ju liksom sitta med sin respektive eller med sina barn till exempel. Det enda egentligen som man kan göra illa sig på här, men det är ju krokar liksom. Men de kan ju ni sätta på åt barnen till exempel. Vi fäster på ett blad. Ja, men för det är lätt jobbat där och det är rätt kul att bara göra någonting som man själv har gjort och som man kan fånga fisk på sen. Det är något speciellt att dra på egen knåpat liksom. Jag kommer precis samma tänk som egentligen när jag byggde den första. Att jag vill ha pärlor i anslutning till spinnarbygeln. Bara för att ge den lite hjälp att spinna lätt liksom. Det är rätt jobbigt med spinnar där du måste veva på innan du känner att bladet går igång. Det ska börja jobba direkt. Så där då vill vi ha på våran kropp helt enkelt. Gör en kropp. Gamla räven. Och då gör vi så här va. Att vi trär på den på vajern så. Så någonting har vi gjort oss. Nu blir den här spinnan blir lite längre nu i och med att jag valde 2 pärlor där uppe. Så jag vill avsluta neråt här med en liten pärla i botten här också för lite extra bling bling. Om man ger spinnan att allting kan röra sig lite på vajern här, då har du också du har lite ljud, du har liksom metall som klonkar mot varann. Du har ett spinnablad som slår mot kroppen så här. Det är mycket därför jag kör en liten extra pärla här i botten liksom. Och nu då ska vi göra vi ska avsluta den här spinnan egentligen på precis samma sätt som vi började den. Vi ska göra en ögla till här i slutet. För där kommer vi sen sätta på en fjädring och slutligen en krok. Så att vi tar våran kära rundtång här. Så, och så lämnar vi lämnar lite distans så att vi har någonting att linda på. Och så gör vi ett stycke avslut här då. Där, nu ser ni, nu har jag gett den här ganska mycket spel. Nej, jag vill ha den här lite kortare. Men jag kommer göra så här. Det kan jag då styra med hur mycket och hur tätt jag lindar vajern här. Så kan jag tajta till det här glappet lite grann. Med lite glesare varv på den här rackaren tror jag. Eller ska vi bara göra sjukt många varv? Det blir rätt snyggt också i och för sig. Mm. Och det här är ju en sån grej. Nu var det rätt länge sedan jag satt och byggde spinnar. Men annars så gör du ett par stycken så ser du hur mycket du ska lämna liksom. Så någonting. Kollar vi att vi tycker det ser schysst ut. Nu har vi ett litet spelrum där. Och som sagt, det har jag styrt då med antalet linningar jag har gjort här. Så då tar vi våran avbitare här. Vi vill inte skjuta iväg den här också. Så. Ja, men så att man får den här lilla rackaren och inte sticka ut så mycket. Här kan ni ta typ vi har ju en fjädringstång här till exempel. Då kan man ju liksom gå på efter det här va. Och bara
nypa ner den här lilla ändbiten man fick. Så att den sticker ut minimalt. Så, det är någonting som saknas här va? Vi gör så här va. Vi tar en fjädring. Nu valde vi en 6 mm ring här. Så vi gör så här att vi tar och öppnar den med våran fjädringstång. Dra på den här. Där har vi den. Och sen så tar vi oss en liten storlek 6 Black Series krok här. Adderar ett stycke krok här. Där, jag tror att vi kallar det här paketet för Fluo Bullet Spinner. Helt enkelt. Vad vill du att jag ska titta på? Ta med den också. Jag tänker att vi ska visa båda. Ja. Ja, men där har vi då ett stycke resultat. En spinnare med fjäderring. En lite längre variant med lite fler pärlor och vidare linning ner till. Här kan du alltså byta krok om du behöver göra det. Och sen så har vi en liten rackare här då va. Du ser ju den. Jag tyckte den andra blev ju bra mycket snyggare. Men det är så här, alltså nu var det länge sedan jag gjorde spinnar här va. Det blir ju bättre och bättre desto fler man gör. Men här har vi då en variant med en fixerad krok. Sen kan man ju, vill man liksom go bananas så kan du kan ju binda krokarna till exempel. Alltså du kan ju linda på lite schysst, jag vet inte, bucktail eller vad som helst här på liksom. Men det här är i alla fall en jättebra grund. Här har du så att du kan göra några spinnare. Du kan komplettera med lite delar, göra fler. Spinnare är ju, det är lätt att göra själv och det är ju sinnessjukt roligt att fiska med. Och det är också en bra, ja men så här, om ni ska få kidsen att börja fiska till exempel. Du känner ju väldigt lätt, när spinnaren spinner så det vibrerar ju hela spöt. Och så plötsligt så bara är det någon som är på och boxar på betet och då slutar det spinna. Så det är ett jättebra sätt att liksom lära sig känna och förstå hur det känns när fisken hugger. Så att kika in det här paketet. Sätt det nu i mellandagarna eller på nyårsafton klockan 03.00. Knåpa ihop några såna här rackare. Så har ni det färdigt till vår- och sommarfisket sen. Skål och god jul!